Funderar du på solel? Följ med här ska vi titta. Solel är ganska enkelt. Panelerna är ihopkopplade. Lutning och riktning är inte hela världen, bara det inte är riktat mot norr. När solen skiner används solelen direkt i huset. Och blir det någon el över så säljs den automatiskt till det elbolag du valt. Du tjänar också pengar genom nätnyttan, att sälja elcertifikat, ursprungsgarantin och får en skattereduktion för den el du säljer. På 10-12 år har du tjänat in investeringen i solceller, men panelerna har ofta en effektgaranti på 25 år. Glöm inte att söka investeringsbidraget eller nyttja rotavdraget. Vill du veta mer? Vi energi- och klimatrådgivarna i Örebro län kan svara på dina frågor om solel och även ge dig andra klimat- och energismarta tips. Det är helt kostnadsfritt.